Då ska jag bryta ut så mycket som möjligt. 4h, det är ju faktorerna 2 gånger 2 som bildar 4 och så sen ett h. 8, det är 2 gånger 2 gånger 2 och sen h i kvadrat, det blir h gånger h. Och 12, här har vi nu bara massa tvåor här. Så frågan är, finns det några tvåor här i 12? Och det är ju 2 gånger 6 så där. och 6 det kan jag ju skriva som 2 gånger 3. Så 2 gånger 3, sådär. Då har jag skapat så många faktorer 2 som bara är möjligt. Och då ser jag, jag har två stycken 2 där, två 2 där och två 2 där som är gemensamma. Så jag kan då plocka ut en 4 som är 2 gånger 2. Sen ser jag, här har jag H, här har jag H, men här har jag inga H. Så fyran, det är den största faktorn jag kan plocka ut. Kvar då får jag H i första termen plus, jag har kvar en tvåa och två stycken H sen, så två H i kvadrat plus och här har jag kvar då en trea. Sådär.